Lägga upp lite runor då och koppla dem till böcker. Så tanken är att lite Tubankens kartor ska kunna dra nytta av det här och även kanske andra. Så vi har ju då halvmycket runor, men det är ju lätt att göra maskinläsbart. Så det man ser här på plupparna, det är då att de här litteraturbanken-böckerna är då kopplade. Så då kan man gå in och titta på andra och tredje av de här kartorna, så kan vi se att då finns det punkter var runorna finns. Och den här är då 319 och då är U319 och då finns den beskriven, om jag har tur här då, i litteraturbanken. Och går vi ner och tittar på objektet här, så har vi då en auktoritet i form av, den kom till nyligen, så den är väl med 99% rätt. Eller det är inte den stora bristen i det här. Så då kommer man hit till 319 och där har man då det här projektet, det håller vi på och blir färdigt och blir API och grejer. Så här har man då punkter och de har två punkter, det har väl inte jag tagit höjd för, va? Så det är väl vad man är nu. Och inskription, mest äldsta, ja, det där förstod jag knappt heller. Och sen så har de socken och de har vad den finns. Och sen har de då mer avancerade transkriberingar. Transkriberingen finns det ju plats för i Wikivärlden, men jag har inte lagt tid på det. Utan min tanke är att hittar man en runa på Wikivärlden så ska man kunna hoppa hit. Och är man intresserad av böckerna så hoppar man hit. Så då tänkte jag, visa nu då. Nu har vi 319 här. Tror jag, som jag höll på med. Då heter ju den U319. Det här är vår bästa kompis då. Ska vi se om 320 finns. Då går jag bort till den här, trycker på diskussion. Och så går jag ner och söker fram det här. U3. Så ska det vara. Så. Och då finns inte den. Och det var ju bra för det här exemplet. Så då tänkte jag visa vad jag gör då. För att fuska lite grann. Så då kör jag ett tillägg jag har. Det är sånt där man lägger in i sin common.js. Så duplicerar jag den här. Då dubliceras allting utom beskrivningen, som jag inte hade någon på den andra. Det brukar jag lägga till. Och lite slarvigt. Så då säger jag att det här ska heta 320 tills vidare. Så får man väl sätta en namnstandard på den. Och sen så går vi och tittar på vad 319 hade vi då. Och då kan vi gå och titta på vad ligger 320 då. Där hade vi den. Och då tar jag sidnumret på den här. På, och den ska bli 320 med lite annan text. Och så har vi sidnumret och så får man ändra urlen här. Och det blir samma bok. Då ska vi se vad den hette. Den heter Krimstad Skånerna, så det var ju samma, annars hade jag ändrat den texten. Texten stod där nere alltså. Och då har vi lagt in den kopplingen. Sen så kommer det, den ha sitt signum 320 och så går vi bort och tittar i den här nya databasen då. Vad de säger att den ligger någonstans. Och då trycker man där. Det går. Det känns som det behövs. Det kan vi säga att den är försvunnen. Så det brukar jag också lägga in. Och då kan vi säga att den är Skånela socken. Den har den här urlen. Och det där tvista vi lite grann om vad som är bäst. Jag gillar inte att den ligger ihop med alla andra. Utan jag skulle vilja ha en egen egenskap för det. Men du får visa om det blir. Jag tycker det är väldigt strul, för det är jättebra för dem som sitter och söker ifrån RAE och göra en join på det här.
Men för oss när vi kommer till det här, vi vet inte vad det är. Och det visar sig att gamla fornkök har en viss... Man måste in och förstå den där, tror jag. Eller så måste man ju göra en jäkla uppslagning. Men så funkar ju inte den här världen. Utan vi vill gå ner och hämta ett värde och sen hoppa till ett annat ställe. Det funkar inte alls, men... Så är det på öppna plattformar. Nu har vi den och då ska den gå till 320. Och då var den här Inscription is lost. Kan vi lägga. Så. Och så skulle vi titta, tror jag, på att vi har rätt koordinat då. Och här har de oldest och de har nya och så har de lite andra special, tror jag. Så, och då lägger vi på den. Så. Och då har vi fixat. Den där är ny. Den här är 320. Tycker man ska ha en bild på den som är försvunnen. Den här är tuffa krav. Den där går till sidan 37 i bok 2. Och det stämmer. Och vi har koordinaten ifrån nya databasen av Skåne, tror jag det var. Socken där, ja. Det här borde man ju bara trycka upp med maskinläsbart, men det kan vara bra. Så då har vi gjort en ny och så blir det då fortsätta att tugga på och så hitta om jag har 321. Och det fanns inte heller. Så blir det samma sak igen. Det är bara 7000 stycken. Så det är väl gjort innan kvällen.